Då är vi hos Daniel Rems som har skurit bort den här goda biten. Men den kommer användas med all säkerhet till något. Daniel kommer att servera en hummersoppa. Apar med ett kål gånger tre. Hummer, ska vi se här. Läser du på rätt recept nu? Ja. Sen blir det en citronmarinerad hummer med en sojaemulsion, äpple och hasselnötter. Ja, vad ska du göra med de där bitarna, Daniel? Det här? Ja. Ja, men jag ska göra ett litet kryddsmör. Ska smälta ner de här och sen ska jag göra ett kryddsmör smaksatt med lite hasselnötter. Lite biffen sen. Så okay. Kan ligga på sidan i en liten snygg skål tillsammans med kött och korv. Trevligt. Känns harmoni i köket? Ja, visst. Jag tror att det är väl om en timme. Det... Så det är rätt soft alltså? Än så länge så är det hyfsat soft. Vi kan bara berätta om hur det var, inte du utan Rickard. Vi ska inte störa för mycket, Daniel. Men biffen igår, hur de fick den på ta del av den? Just det. I går kväll så fick jag alla finalisterna ta del av köttet. Den här gotländska härliga biffraden. Och då fick finalisterna välja ut en egen stock. Så att de har valt sin egen stock på. Så det finns liksom ingenting att skylla på att ja, men det var fel på det eller det var fel på det. Utan alla fick välja ut sin del och sin detalj och känna och kolla så att alla var nöjda och glada. Det är en 20 månaders kviga som är hängmörad i 3 veckor ifrån Gotland. Jag ska ta reda på vad gården hette. Jag hade inte riktigt klart för mig just nu, men det kommer vi till senare. Hade du den, Anders? Vilken? Vad gården heter där? Det återkommer vi till alldeles sagt gården. Den, men det är i alla fall Svensk köttinformation som kommer att köra en liten grej här också klockan 10:30 borta på scenen i lounge. Det är alldeles strax. Ja. De kommer att prata om kött, de kommer att stycka och beskriva exakt vad som... Så Peter J. Skogström ska alldeles strax börja på scenen där borta och visa lite, prata om kött, lite styckningsdetaljer och lite tips och lite olika saker. Så det händer grejer överallt.